Det finns bland annat det som ni såg här på bilden, ja, och mycket annat. Men det är bra, annat. Då övergår vi. Vi måste gå till nästa punkt här. Tiden är ute. Och nästa punkt handlar om Göteborgskampanjen för ett kärnvapenfritt Sverige. Och då har vi Ola Tönander som är professor och som faktiskt också kommer ifrån Norge. Du känner nog till Ola. Och sen är det Tommy Lindfors som ska ha ett samtal kring detta med kärnvapenfritt Sverige. Ja, hej och välkomna hit då. Tom Lindfors heter jag. Vi har en gäst ifrån Oslo då, Ola Tönander. Och egentligen så är det en ny bok som är på gång där som Ola ska tala lite om. Men Ola är fredsforskare då, professor i fredsforskning och så. Han är bra på att presentera sig själv, men jag tror faktiskt jag gör det bättre. Då börjar jag med. För Ola började med sin fredsforskning ungefär samtidigt som ubåtsproblemen dök upp i Sverige här på 80-talet, va? Och världen såg annorlunda ut då, helt plötsligt. Sverige har varit ett fredligt, snällt land i alla år, och så helt plötsligt hade vi nästan krig ute i svenska skärgården. Och militären skyllde på ryssarna. Och Ola var en fredsforskare som höll på och skrev om sånt här. Från början så det var lite svårt då, hur ska man skriva om ryssarna och ubåtsproblemen i svenska vatten när svenska militären lämnade rapporter som beskrev väldigt mycket ubåtsverksamhet här. I början så skrev väl Ola ungefär som militären sa, men sen efter ett tag så gjorde han så mycket karriär så han fick åka till både England och USA, va? Och berätta om ubåtsproblemen vi hade här i Sverige. Och då var problemet det att han berättade alltså för amerikansk militär och så, amerikanska marinofficer här och engelska. Och då kom de efter sådana här föreläsningar och så kommer de att berätta att de hade ju faktiskt satt ner på ubåtsoperationer i svenska vatten. Och det var ju alltså inte alls vad svenska militären sa, det var inte alls vad som stod i svenska tidningar och så. Och då började väl Ola bytte spår lite grann så där och kom in och fick tillstånd av en SOS-regering eller en försvarsminister och fick tillgång till lite hemliga uppgifter, militärens hemliga uppgifter om vad som egentligen hade hänt i Sverige. Så han använde det för sin forskning. Och sen någon gång IKEA-utredningen, eller den hette väl ubåtsutredningen, ungefär 2000, den kom ut, publicerades 2001. Då var det ambassadör Rolf IKEA som skulle reda ut vad som egentligen hade hänt, vad som var sanningen bakom det ubåtsprasslet. Och där var en ambassadör Mattias Mossberg var med som sekreterare. Och så tog de då sin historiska expert. Det valde de in Ola Tönander då. Så då fick han igen tillgång till hemliga militära papper om vad som har hänt. Och efter det så 2001 så kom den här IKEA-utredningen publicerades. Och då tror jag
Då tror jag Ola hade avgått precis innan där, lämnat utredningen. Men strax efter det så skrev Ola, publicerade Ola också en bok om ubåtsproblemen och så va. Och det både Ekeus-utredningen och Ola Thunander kom fram till då, det var ju att det där pratet om ryska ubåtar, det var nog fel hela vägen va. Och den här rapporten mottogs väldigt negativt i media, eller ja, man sa inte så mycket, men de som sa något, det var gamla marinofficerare och de var ju väldigt negativa. Och om Ola Thunander så sa de inte heller någonting positivt, om vi säger så va. Och det gör att jag tror man kan säga att man förteg den rapporten och den boken. Det skrevs lite grann om det och gamla militärledningen sa det var absolut ingenting. Men resultatet blev att Ola blev ju rätt så svartlistad åtminstone i militära kretsar. Och sen dess har du gett ut två böcker till i alla fall minst om det här. Och nu kommer det alltså en riktig, den sista, som ska lösa alla problemen, och den är på gång här alldeles strax. Den heter då Det svenska ubåtskriget. Och så, ja, Ola, varsågod, du får berätta lite om hur det är. Ja, tack så mycket. Ja, det världen såg annorlunda ut på 80-talet så att säga, och för den yngre generationen är det inte alltid helt klart. Men vad som skedde var då först en sovjetisk viskubåt som gick på grund, eller egentligen gick upp på land i princip vid Karlskrona, och som då satte liksom hela den nya diskursen, om man säger så, och det betydde att man att plötsligt så kom det massor med ubåtsobservationer varje år, och det var, och man utgick ifrån att det var sovjetisk verksamhet, för var skulle det annars vara? Och det var då små ubåtar som trängde in i marinbaser, och det var hundratals observationer av små ubåtar på nära håll. Alltså det handlade om en del tiotals observationer på mindre än 10 meters håll och hundratals observationer på mindre än 100 meters håll. Och det upprättades en särskild telefonlinje mellan marinstaben och försvarsministern för den dagliga rapporteringen om ubåtarna då. Alltså det var en hysterisk föreställning, och den präglades av media som var ytterst aktiva i det här då. Alltså det var en på den händelserna i Horsfjärden 1982 så var det 750 anmälda journalister, 500 samtidigt tror jag det var, från hela världen som då sökte sig till Horsfjärden. Och då officerare, politiker, journalister, diplomater uttalade sig och sa att detta måste vara sovjetiska ubåtar. Och moderatledaren Ulf Adelsohn sa att det här är första gången sedan 1809 som svenska soldater möter främmande soldater på svensk jord. Och det var en ytterst spänd situation vid de här åren 82, 83, 84 med då där det var så att säga reell fara för ett nukleärt krig faktiskt, alltså då inte minst från vid september 83 och november 83 och sånt där var det ytterst spänt, och det farligaste sedan Kubakrisen 1963 alltså. Och sedan så det här speglar, de här bilderna speglar lite grann av stämningsläget på den tiden då, man ubåten försökte fly i natt och sådär, stoppa kränkningarna,
Sverige fryser kontakterna med Sovjet. Här försöker ubåten smita undan och sånt. Det var en ett hela den stämningsläge som fanns. Men sen när jag satt i Ekeus utredningen så fick vi se liksom då en var det en hemligstämplad eller kvalificerat hemlig rapport från 1987 som beskrev de här olika ubåtarna och där man då talade om typ 1 och typ 2 ubåtar då. Och det var båda var någon typ av miniubåtar, en var 10 meter lång och den andra var 20-30 meter lång då. Och den 10 meter långa var droppformad, den hade ett smalt periskop, den hade ett stort fönster i fören. Alltså man visste ganska mycket om de här ubåtarna. Massor med detaljer. Och men så var det en rapport från tidigare underrättelsechefen Bengt Wallroth som sa till statsministern Karlsson, Ingvar Karlsson, som sa då att det här stämmer inte med sovjetiska ubåtar. Det finns ingenting av de här rapporterna, alltså de detaljerade beskrivningarna som stämmer med kända sovjetiska ubåtar. Och Carl Bildt till exempel då gick ju, alltså man gick ut med att det var okända sovjetiska ubåtar. Och man menade också att det var ett ganska stort antal, alltså det var tiotal och så vidare, som bara var byggda för operationen mot Sverige. Och det här, alltså den här bilden här då är från Töre som visar en, alltså lite toppen av ett av en sån valliknande ubåt som då kallades valryggen då, va? Men som också då kallades typ 1 så att säga då. Och sen så var det typ det som kallades typ 2 ubåten som var 20-30 meter lång, hade ett var helt det var rektangulär, rätt rektangulär ubåt så där, och ett helt vanligt ubåtstorn och en sån här mast bakom tornet som kunde resas från horisontellt till vertikalt och sen en vajer från tornet i fören. Alltså en mängd små detaljer där folk hade sett de här farkosterna på bara några meters håll. Och de stämde precis med vissa italienska farkoster, vilket var ju då förbryllande. Och men sen så visade det sig att man hade att den amerikanska marinattachén på 60-talet hade fått en deal med någon på svensk sida om utplacering av hydrofoner i svenska vatten. Och de hydrofonerna, de underhölls av små ubåtar. Och när jag snackade med en kille så sa han att jo, det var små italienska ubåtar. Jag snackade med den amerikanska marinministern som sa att jo, vi hade då små italienska ubåtar för att ha plausible deniability, som han sa, som är ju då betyder att man kan inte direkt spåra det till USA, så att säga, va? Och så bakgrunden tycks ha varit de här hydrofonerna som placerades ut kring 1970, och som en vän till mig som var då chef för USAs marina underrättelsetjänst för Europa, han sa att han fick in då regelbundet rapporter från de här svenska hydrofonerna, och de underhölls alltså då av små ubåtar, och man hade inte som Norge då en sån här direktlinje, alltså en SOSUS-linje då, som gick in till land, utan de här signalerna gick till maritima patrullflyg som flög över.
Ja, så det är en... Får jag störa här lite? Det som skiljer Ola egentligen från andra som skriver om det här med ubåtar och så. Man diskuterar alltid storleken på miniubåtarna och hur många blad det är på propellrar och så. Men Ola har ju faktiskt hållit på med det här, vad begriper, hela livet. Så han känner ju numera här då en hel bunt av de befälhavare och officerare och så som har varit med och fattat besluten här, va. Och ja, jag har läst några av Olas tidigare böcker. Det är ju nästan det som är det skojaste i det hela, va. Men du har väl, nästa bild har du väl några av de där gubbarna. Du kanske kan jo, jag kanske lite först sånt. Bara kan säga att de här teckningarna här, alltså ett par av de teckningarna är ju sådana här teckningar som är, ja, som är avhemligade så att säga då, va. Och som visar så att säga de här farkosterna då. Sen är det då den amerikanska försvarsministern sa ju att jo, vi opererade regelbundet. Den dåvarande försvarsministern Caspar Weinberger sa på svensk TV att vi opererade regelbundet i svenska vatten och ofta så att säga då. Och den brittiska marinministern Keith Speed bekräftade det, att de hade de här operationerna, de hade brittiska Oberon och Porpoise-ubåtar. Och sen så snackade jag med den amerikanska marinministern John Lehman som sa att jo, det var en kommitté under CIA-chefen Casey som höll i de här operationerna då. Så att, och man använde som sagt alltså då italienska ubåtar för plausible deniability. Och Lehmans favoritamiral Ace Lyons sa i ett tyst tv-program att jo, det var hans stab som höll i det, så att säga. Och då hade man, och då transporterade man de här ubåtarna med civila handelsfartyg i första hand då. Precis som under andra världskriget egentligen, där man hade små farkoster som kördes in i civila handelsfartyg. Och sen så hade man då ubåtar också som under andra världskriget som hade som förde med sig småfarkoster på ryggen. Och men då den svenska media fann då en rysk artikel med minubåtar och sa detta är de så att säga de sovjetiska minubåtarna. Men den beskrivning som det handlade om var då västliga ubåtar. Och den sovjetiska ledaren Andropov sa till Mauno Koivisto, att alltså då den finska presidenten, att säg till svenskarna att de sänker alla de här ubåtarna som kommer in på svensk vatten, så får de själva se vad det är, för det är inte vi. Jo, och då är frågan, du pratar om din bok som ska komma ut, när kommer den ut? Och sen är det väl dessutom så, va, att svensk TV har köpt ett tyskt franskt dokumentärprogram som dokumentär om de svenska ubåtsproblemen, som är gjord av tyska och franska tv-bolag då, va? Och sen, som är sänd i tysk tv, fransk tv, jag tror dansk tv och en hel bunt av våra grannländer. Men det är sånt där tv-program som det är fel sorts innehåll i det. Så det får inte, trots att svensk tv har betalat för programmet, så har man inte vågat visa den så länge. Och jag har för mig att om du bestämmer när du ska ge ut din bok, så ska vi försöka ligga på för att vi ska få se det där programmet på tv. Tack. När kommer boken? Ja, alltså böcker är alltid ett problem då. Det. Men den ska väl komma om någon månad så att säga då. Men den kommer inte nästa månad om man säger så. Ja. Men omslaget finns. Ja, då får vi tacka för det här. Vi har Svenska Freds- och Skiljedomsföreningen och Fredsföreningarna i Göteborg. Vi har en monter där borta. Det är fler. Där finns en hel del information där. Dessutom så har vi möjlighet till en liten testund borta vid samovaren där. Har ni frågor till Ola, så är ni välkomna dit.